Aj, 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 aj. Det var för långt upp på skölden det där. Klacken tar första. Klacken var redo men upp igen. Tarik! Tarik! Snubben där. Han bara frågade. Sa till mig. Vet du vem det är? Vem? Någon hela Nipp Valorant spelare. Nipp. Jag vet inte vem det är. Nipp. Alltså. Ja. Vem är han? Han var väldigt bäst. Ofta? Men han har varit jävligt grym i CS. Alltså. Jag, Jocke, alltid var ute med Jocke, säger han. Och där är Pyt, jag var han. Säger han, skitgrym CS-spelare, spelar väl och rätt kul, men han är inte så bra längre eller någonting. Eller han är ju fortfarande grym, men han är inte topplagen längre. Ja, han kom fram till mig där ute också, bara... Han ville låna min kontroll, han bara, vet du vem jag är? Min batteri är död, så det är ingen idé. Ja, hur ser det ut i turneringarna? Det är grand final nu, så det är typ slut. Så det är bra. Så vi kanske, vi borde hinna i tid. Hur är det för er? Det är bra, vi började gå ner lite grann, vi började glida hemma och sådär. Ja, hur har natten varit då? Ja, det var bra överlag faktiskt. Vi trodde att den här helgen skulle vara stendöd i och med att folk började jobba och det var det. Det var fan bra. Folk var runt och gått på hela stan verkligen. Ja, det ser ut som det är typ... Det är less på att vara tillbaka på jobbet. Ja. Ja. Vad sa du? Det är bra igen. Ja, typ. Jag hade också jävla teckenproffs här tydligen. Ja, vad fan är det här? Oj, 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 tre stock av Stig. Va? Ja. Var det för comeback eller? Ja. Sjukt. Jag ska nog fan det. Jag kan ta min switch, eller? Ja, det tror jag det borde vara lugnt. Vart har du den? Ja, du har den hos Nipp. Hos Nipp. Vet du vem han är eller? Tydligen så har vi haft... Alltså... Tydligen så har vi haft två stycken högprofilerade spelare inom olika e-sporter. Vi har haft någon e-sportspelare som spelar Valorant just nu, men tydligen var CS-proffs, kallas för Piff, som spelar för Nipp. Ja. Ja, det. Och sen har vi haft något teckenspelare som är streamer, också högprofil. Roligt när det dyker upp folk. Ja, men du som drar nu. Yes. Men nej, det var kul. Får du med dig din sladd? Du, jag har sladden. Bra, glöm inte. Här är den, här är den. Är du säker? Jag är jättesäker. Jag ska inte glömma någonting. Oj, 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 det ser ut som en tre stock till alltså. Eller? Nej. Två stock kanske. Klacken ger inte upp utan en fight i alla fall. Oj, nej. Ja, jo, men jag är experten. Ni får... Sex mil. Jalla. Spring! När går den? 6 mil. Stig tar ännu en match. 2-1. Nej, han är losers.
Han behöver bara tre stockar. Ja. Fan alltså. Det går nog bra. Under tiden så kan jag plocka undan här så kan de lira klart sin match. Ja, vad sa han när du sa? Vet du vem jag är eller? Ja. Vad sa han när du sa? Han frågade om jag kände Sebbe. Ja. Som är Fredriksson. Jag bara nej. Han bara hälsade han att lycka till med knät. Jag bara jag kände lite Sebbe. Han är bra dyngrak alltså. Oj, oj, oj. Det är alla fan coola, som jävla CS-torsk. Ja. Varje gång vi går ut och ser han honom, han bara till skytt, jag bara varenda gång jag kan förklara vad fan det är för mig. Ja, han var CS-proffs alltså. Ja, Valorant också. Ah. Spelar du fortfarande Valorant? Är det bara Baldur's Gate 3? Alltså det nya? Ja. Nej. Ja. Spel behöver inte ta upp hela livet heller. Spel behöver inte ta upp hela livet heller. Det finns ett liv utanför spel. Yes. Oj, oj, oj. Ha det bra. Kan han få in den? Nej. Det är två stocks var alltså. Vi har fortfarande en bit kvar på turneringen också. Vi har en... Om Stig lyckas vinna det här så har vi en reset. Vilket betyder att vi har en till set. Och grejen är så här. Vi är här till två egentligen. Men jag ska se om jag kan få... killarna till att vara kvar. För det är nu en väldigt stabil och jämn match. Det är nästan som att heja på klacken bara för att det ska ta slut snabbare. Jo, jag väntar på grabbarna här att de spelar klart. Ja. Oj. Det ser ut som det är en klackenrond det här. Vem är det som vinner? Det ser ut som det blir en klacken... Åh, nej! Ja. Det är en reset! Eller? Eller? Ja. Oj. Det är en reset. Det är en reset! Fucking Stig alltså! Du får se till att trestocka klacken flera gånger snabbt. För att vi har inte mycket mer tid alltså. Vi har 10 minuter. Hur fan hamnar Stig i Losers? Monduso drog ner den i Losers. Va? Med Joker. Monduso är en Joker från Göteborg. Duktig Joker. Nu är det reset. Får vi se hur det går här. Oj, oj, oj. Jag tror klacken inte ger ut utan en fight alltså. Vad letar du efter? Mina Joy-Cons. Vilken setup hade du? Har du en setup där eller här? Där. Var den inte här, en setup? Jag hade en setup där, men alltså den har jag med mig. Men alltså det är Joy-Consen jag letar efter. Var de inte i? De var inte i. Va? Jag hade ju med dem ut. De som jag var. Aha, du var, hade de... Aha. Du spelade där ute och lämnade dem kvar. Ja, jag tror det. Så jag funderar på att Tarik har fått med sig dem. Kolla där runt i bordet först. Om det finns i något bord. Yeah.
Oj, oj, oj. Det är skop! Mm, den tornadon alltså. Kan han hålla han borta? Nej. Han kommer och tar center stage. Och nu? Vet inte. Han kan inte döda. Oj, oj, oj. Det är jämnt nu alltså. Klacken har hittat lite lösningar. Det är kul att se. Kan han få in den nu då? Det går inte. Klacke. Nästan där. Oj, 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 lite greedy. Ja. Klantigt av Stig. Men han löser det ändå. Behöver ta det här stocket innan det börjar gå iväg det här livet alltså. Det är för mycket damage. Och Stig tar det. Tack Stig, gör det snabbt. Så vi hinner i tid. Jag har 7 minuter kvar. Får de se till att välja en bana snabbt? Inte? Inte. Har du Tariks nummer? Jag har Tariks Discord. Jag kan ringa Tarik. Det börjar bra för Stig. Redan 55% alltså. Mm. Punch out alltså. Ring out. Stig känns trygg alltså. Vilken bra momentum. Verkar som klacken redan har gått och lagt sig. Är det här ett trestock? Hade han gjort det? Han visste inte ifall han hade gjort det. Ah, vad sa han då? Han sa bara att han var på samma och ska kolla snart. Ah, okej. Okay. Ja, bra. Oj, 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 oj. Så det här ser ut som en trestock alltså. Men han kanske lyckas ta en stock i alla fall. Ja. Aj, aj, aj. Det borde varit en stock där. Där så. En zero to death nu. Kom igen, klacken. Jag tror på den. Aj, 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 aj. The bear! The bear! Stig, jag tror inte alltså. Jag tror inte att du inte har spelat. För bra alltså. Jag har spelat alla effortless. Han hade en dipp där mot Monduso, men han löste biffen sen. Det här är klackens sista chans. Eller ja, sista chans. I alla fall om Stig vinner. Oj, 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 han börjar med en taunt. Oj.
Alltså han rör sig så bra. Bra klacken. Ja, det är det chans. Nej, nej, nej. Han hann inte. Nej, nu så. Nej. Varför går folk inte och edgeguarda honom? Är det min palo-privilege som talar kanske? Det känns som andra karaktärer borde kunna och jobba mot den recoveryn också. I alla fall side B. Oj, bra, bra klacken. Men vi vill att Stig vinner nu så att vi hinner i tid. Vi har 4 minuter kvar. Och nu stängde de av musiken. Nu börjar de tömma lokalen. Eller? Nej, det gör de inte. Klacken kör hårt nu. Är Stig trött? Eller är det klacken som har... Yes, det ser ut som en trästock alltså. Eller? Oj, han ramlade ur. En fallout. Han är där någonstans. Kan vi se? Oj, oj, 2 parries. Han kommer inte ge upp utan en fight. Men, vad kan Stig göra här då? Aj, oj, oj, oj. Alltså, Stig kan fortfarande vända det här. Jag tror på det. Kolla här. Enda. Akta sig för att ta för mycket damage. Oj, oj, oj. Där. Oj. Alltså, vinner han här. Alltså, det var ju... Åh! Titta! Nej! Åh! Han räddade honom. Nej. Okej. 2-1. Fan, klacken. Nu har vi inte tid. Kan Stig vinna snabbt nu då? Så vi hinner i tid. Who knows? Det är ändå hyfsat mycket tempo på matcherna trots allt. Hittar du han? Gick det bra? Gick det bra? Nähä? Har du kollat där om det ligger här någonstans? Ja, det är den grejen vet du. Jag säger till i så fall om jag hittar. Ja. Jag funderar annars på att jag hade kanske kunnat komma hit och hjälpa till. Ska jag fråga med kassan också? Ja. Men jag oj, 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 oj. Men hittar du dem så säg till. Vad sa du? Hittar du dem så säg till. Ja, ja. Jag brukar plocka lite i slutet innan jag drar. Brukar jag... Det blir en trestock av Stig ser ut som. Om inte klacken skärper sig nu. Aj, aj, aj. Det var farligt där att bara landa där. Oj. Bra där. Så har vi ännu en trestock. Jag vet inte hur många trestockar den här snubben har tagit alltså. Stig is the winner. Sjuk snubbe. Det var en snabb grand finals trots att det var reset och allting.